Det här är ett oerhört positivt projekt. Dels att man renoverar när lägenheten är tomställd istället för att tömma en hel fastighet. Vilket gör att det gynnar för de boende. Och det jag också har sett idag, det är ju att de boende själva anmäler sig att ah, men nu vill jag gärna renovera lägenheten. Och så går då Victoria Park in och gör det. Det här är ett oerhört bra exempel på en fastighetsägare som tar ansvar och kopplar ihop de mjuka och hårda frågorna, att det faktiskt handlar om boendemiljö, det handlar om de som faktiskt bor i lägenheterna, hur vill vi utforma vår boendemiljö och hur kan vi göra bättre. Och samtidigt som de jobbar med det nuvarande beståndet så tar de också ett ansvar till att bygga fler nya lägenheter. Och enligt de planerna som ligger nu ser det ju väldigt bra ut hur man kan komplettera och lösa en del sociala problem. Kan ni från stadens sida hjälpa till så att det blir fler sådana här projekt eller att fler fastighetsägare tar ett sånt här ansvar? Det är självklart så att vi är ju positiva till fastighetsägare som tar ansvar för ett Stockholm som håller samman. Det Victoria Park visar upp, det är ju just det, att det är möjligt som fastighetsägare att ta ett socialt ansvar. Det är ju självklart så att det ska ju sprida sig till vår egen allmännytta som också jobbar på ett socialt hållbart sätt. Och också andra privata fastighetsägare som jobbar aktivt med bostadsbeståndet, som vill äga och förvalta. Det är inte bara en liksom, man äger en kort tag och sen säljer man vidare, utan det viktiga är att man äger och förvaltar, och det kan både privata fastighetsägare och också vår egen allmännytta bli bättre på.